Mycket av den pappersbaserade direktreklamen går rakt ner i papperskorgen hos hushållen, är inte mätbar och tar onödigt lång tid att komma hushållen till hands. Samtidigt som miljö och klimat tar skada av tillverkning, transporter och återvinning. Lösningen är Hit Medias surfplatta som delas ut kostnadsfritt till alla hushåll. Information och reklamutskick färdas snabbt, kan ändras i realtid utan risk för att stoppas. Så här går det till. Företag skickar ut information eller lägger upp en annons. Direkt återkoppling från hushållen. Avsändaren har full åtkomst att följa effekter och resultat i realtid. Behöver kommunen skicka ut parkeringsändringar, nybyggnationer eller varningar kommer det upp en notis på läsplattan. Hit Media styr flödet av samhällsinformation och reklam på ett unikt sätt. Genom digital direktreklam kan företag sänka sina marknadsföringskostnader, effektivisera processen, förändra sitt budskap i realtid, spara miljön och jobba med färre kommunikationskanaler, kanske bara en. Hit Media. Snabbt som attan, få ut ditt budskap på plattan.